Okej okay, välkommen tillbaka det här är Nick Agrian Jag ska gå igenom bråkform och decimalform eh, Sidan 24 och 25 egentligen är det uppgifter. Så ska vi titta vad boken säger eh, Så so, Jag har ju skrivit här att andelen kan man skriva i bråkform, decimalform och procentform Så so, bråkform och decimal och har vi gått igenom för att avsnittet då. Eh, Decimal form, det är den som vi ska gå igenom nu sen procentform. Eh, till exempel den här rutan här, Den måste ni kunna utan till. Den måste komma automatisk. När du ser en tiondel, då ser du redan direkt att det är du 0 0,1. Hundradel, då är det redan 0,01. del. 0,001. Och sen halv, en halv. Varför är den 0,5? Därför är det är 50 kanske, det tänker på det. Men om vi tänker på vad vi har lärt oss, om vi kan förlänga den här med 5 fem, med fem, så har jag fem tiondelar. Så tiondelar 1 det är ju 0,5. Och en fjärdedel är hälften av en halv. Så till exempel den här är min hela och det är en halv och det är en fjärdedel. Det är ju om det här är 0,25 0,25 0,25 0,25 Så det är därför att en fjärdedel är 0,25. Eller man kan göra så här, en fjärdedel. Hur många gånger uh, fyra går till tio? Därför vill jag vill förlänga den till 10. Det går 2,5 gånger. Så. Så gör jag 2,5. Och det är dividera med 10 så flyttar jag tecken en gång så det är 0,25. Och den här en femtedel. Om jag skulle förlänga den här med 2, med 2. Så får jag 2 tiondelar. Och flyttar tecken så har jag 0,2 som du ser här. 0,2. Ibland går det inte att avrunda helt så kan man göra en närmare värde. Så här en tredjedel är 0,33, två tredjedelar är 0,67. Och sen fortsätter man det. De flesta här kan man använda miniräknare. Om det inte går att avrunda exakt. Okej, vi ska titta på några exempel. Här är det vi skulle skriva i decimalform, nio tiondelar en gång så har vi 0,9. delar två gånger så har vi 0,07. Och den här, vi har en plus den. Vi såg innan att en fjärdedel är 0,25. Det betyder att no, eh, tre fjärdedelar är 0,75. Det är tre stycken. Så det ska vara 1,75 Nästa, vi ska skriva i form om det bara är en decimal, så är det tiondel, så 7 tiondelar, två decimaler, hundradelar, om det är tre decimaler, tusendelar. Det är jätteviktigt, men till exempel vi har, vi har 0,42. Det är ju, det är ju eh, Hundradel, så 42 hundradel Men den här kan jag förkorta. det. Den här kan jag förkorta. Så kan jag eh, förkorta med två, kan jag börja. Så har jag 21 hundradelar. Eh, det räcker. Till exempel 12 hundradelar. Så får jag den här eh, 0,12 är det ju. 0,12. 12 1200 delar Men om jag skulle förkorta den här med 4 4 så är det 3 25 delar. Så 3, 3 25 delar är samma sak som 3 tolv, 0,12. Så det beror på. Så den här är lite, lite uh, lurigt. Om det går att förkorta, ni måste förkorta därför att alla bruktal måste vara i enklast, enklaste form. Vi tar några till. Vi skulle skriva i decimalform först. Så har vi 0,4 och en fjärdedel, vi vet redan 0,25. Så har vi 0,65. Några har svårt med den här. 0,4 og sen er der 0,25. Jeg har 40 der, så er det ju. Man kan sette inn når det er ingen i det platsen. Okay? Så om det finns ingen, så kan man sette in nolla i okay? Det er 0,65. Ok? Fyra femtedelar är en femtedel, vet du redan, 0,2. Det måste kunna det här utan till. Fyra gånger betyder det fyra femtedelar så har vi 0,8 med tre tiondelar, eller tre tiondelar. 0,3. Så har vi 0,5. Och det är inte så svårt, eller hur? Så om du är redo så går du till 26 till 28 sidorna alltså. Uppgifterna 79 till 102. Obviously, still nest that. Yan, yeah, I'll go. Hard as